Jag heter Tafgan Mashir. Jag är en av alla de hundratusentals eldsjälar som tränar, leder, tvättar tröjor och plåstrar om skrubbsår. Men det behövs fler. Målet är att stötta, hylla och utveckla alla som jobbar ideellt för barn- och ungdomsfotbollen. Låt mig först berätta lite om vad fotbollsföräldrar gjort under 2015. Nytt 4 år var den satsning som gjordes på Facebook, där vår ambassadör Tommy Söderberg delade med sig av sina erfarenheter till andra ungdomsledare. Dessutom hälsade vi på några av förra årets vinnare för att bidra med ännu mer inspiration. Jag brinner för fotboll. Jag älskar fotboll så mycket så jag blir aldrig trött eller utmattad av fotboll. Jag skulle vilja tipsa fotbollsföräldrar att de ska fortsätta jobba i sin egen anda. Och de ska aldrig ge upp, även om det förekommer svårigheter. Fotbollsföräldrar uppmärksammades även i Vardagspuls, där vi fick vara med och berätta om det arbetet som läggs ner. Tillsammans med Tommy fick även jag och andra fotbollsföräldrar chansen att medverka på inspirationsträffar för att utvecklas ytterligare. Och det är alltid kul att träffa en som kan så mycket som Tommy och byta erfarenheter. Som vanligt besökte vi också ett flertal cuper och turneringar runt om i landet. Till hösten hade det kommit in över 1900 nomineringar. Jag mår rera pappa. Min pappa? För att jag tycker att han är så bra. Han har gett mig tips och sagt att vi har gjort rätt och fint. Och till slut hade vi 11 nya eldsjälar att fylla på fotbollsgalan. En av dem var Matilda som gör ett otroligt jobb i Göteborg med att träna nyanlända barn och ungdomar. Hur känns det att ha fått priset nu då, när du har tagit emot det? Jo, men det är ju såklart jättestort. Sen önskar jag ju att killarna hade varit här framförallt. Jag tänker fortsättningsvis att en ledarroll är absolut viktig, men det är ju barnen som liksom på något sätt presterar, och särskilt mina ungar på något sätt som har kommit ensamma till Göteborg. Precis som förra året uppmärksammades våra vinnare i press över hela landet. Jag vet vad det här projektet betyder. Så nästa år tar jag och alla andra fotbollsföräldrar nya tag. Vi ses!